Gynning är ju inte den som skräder orden. Vi kommer få veta exakt vad hon tycker om det här. Här ska vi göra kanske bastu eller gäststuga. Det kommer bli dyrt, det. Jo. Men så Berg, vad fan har ni köpt? Så just nu så ser det lite för jävligt ut. Och det ser ut som ett hopplöst fall. Jo, men vad fan har ni köpt? Och vad är det där gula som hänger ut där uppe? Som en liten penis. Det vet jag faktiskt inte. Det är ett hus med potential. Ja, jag ser att stenen där nere är ju fin. Alltså, ja. Det tycker jag. Ja. Kan man ens gå där inne? Man åker inte igenom nu golvet. Nej. Är du säker på det, Berg? Det finns ju verkligen ingenting i huset. Det finns några plankor. Alltså det är liksom... Oj. Allting är vingt och snett och... Och vad är det för litet minigolv? Det blir badrum. Bad? Ja. Herregud. Alltså jag svimmar nästan när jag ser det. Ja, det var inte den här konstnärssjälen som såg det fina i det spruckna. Vi ska åka hem till henne och bara säga så här, den här poolen kommer ju gå sönder. Ja, säkert. Haha. Här ska vi bara ha två fåtöljer. Gud, vad fint. Ja, ser du hur fint kvällsfullen kommer in? Ja, när jag ser, jag känner den. Nu har vi sålt det till Julia. Ja, nu har vi sålt det till mig. Jag menar, utsikten är ju fenomenal, men fy fan, vilket jobb. Har du inte berättat för henne hur det såg ut här, eller? Nej, men alltså, hon tycker att jag har skönmålat det. Hon sa det. Alltså, vet du, det ska vara klart om 2 månader. Pff, det kommer aldrig vara. Det var det dummaste jag hörs. Det kommer absolut inte vara klart om 2 månader. Fan. Nej, men Berg, det fattar du ju själv. De säger att det ska vara klart. Ja, men då ljuger de. De ljuger. Det är så, eller? Ja. Här har vi en kunnig. Carina är ju en av de smartaste människorna jag känner. Hur fan kan hon inte räkna ut det här själv? Och det här är ju rena rama katastrofen. Mm. Men då börjar jag gråta. Ja, men då får du gråta då. För det är alltså det här är inget bra. Jag vet inte vad som har hänt. Det kan vara den här jävla gravidbubblan som har fått henne bara helt ur banan. Men det kommer väl fortfarande regna in om 2 månader. Det är ett monsterprojekt.